God morgon allihopa och välkomna till vårt webbinarium om omvänd kollektivtrafik. Det är kul att se att det är så många användare i dessa märkliga tider. I går så höll jag två föredrag, ett för länsstyrelsen och ett för en kollektivtrafikleverantör som då handlade om den här frågan om vad händer efter corona egentligen? Och det är ju sånt som vi alla vill veta. Då vill jag tipsa er om ett annat webbinarium som vi kommer ha den 31 mars nästa vecka. Och då har vi ett panelsamtal med de tre trafikdirektörerna för SL, Västtrafik och Skånetrafiken. Det ska ni absolut inte missa, så anmäl er till den också. Men många undrar ju idag, hur går det med den här frågan om stad och land? Och det är ju lite speciellt i dessa tider. Vi ser faktiskt redan nu effekter som gör att folk, en del har börjat flytta ut på landsbygden och i småorter betydligt mer än man har sett tidigare. För man tänker att ja, men jag kommer nog att fortsätta att jobba hemifrån en del och då kan jag faktiskt bo där ute där det är billigare och så vidare. Så därför blev den här webbinariet vi ska ha här idag extra intressant. Så än en gång välkomna. Jag vill påminna om att ni kan alltså ställa frågor i chatten. Och ändra då så gå till all panelists and attendees så ser alla frågorna. Och jag kan också säga att vi kommer att spela in hela den här webbinariet som man kan se på den efteråt. Det betyder också att era namn och så syns inte sen i det som finns kvar. Så det behöver inte oroa över det. Vi vet att det är många som vill ställa frågor och sånt och vi kommer ju ha det på slutet. Men vi kommer också att fortsätta med ett litet eftersnack. Och en länk till det eftersnacket kommer att läggas i chatten också. Den kör vi i Teams istället. Där är ni också välkomna så kör vi kanske en halvtimme extra. Beroende på hur många som vill ställa frågor och diskutera. Har ni något problem med tekniken eller något sånt så har vi vår producent här, Freddy Larsson, som ni har fått mejl ifrån. Han kan ni ringa på det numret som finns i mejlet eller mejla honom här om det skulle vara någonting så. Men då kör vi igång. Jag tänkte jag skulle börja med att presentera våra tre stycken presentatörer här idag. Först är Martin Andersson från DRT Solutions. Välkommen Martin. Han jobbar mycket med frågor om anropsstyrd trafik till vardags. Sen har vi Mats Amén, en av våra kollektivtrafikexperter här på Trivector. Och så har vi Stefan Bösch, en annan mycket stor expert här på Trivector kollektivtrafiken. Och med det så lämnar jag över till er. Varsågoda. Tack så mycket Christer. Nu ska jag försöka mig vara lite teknikrobot här. Och se till att vi kommer igång. Det här ser kanske inte helt fel ut. Tack Stefan och tack Christer. Ja, som sagt, omvänd kollektivtrafik. En idé som DRT Solutions och Trivector har jobbat med under drygt ett år. Suttit och filat på och räknat och funderat. Och det är det vi tycker det är jättekul nu att få kunna presentera för er idag. Jag ska berätta lite grann om hur vi ser på bakgrunden, de utmaningar som finns. Men jag ska också gå in på en del av den omvända kollektivtrafiken. Det som vi har kallat bastrafik. Sen kommer Mats och visa lite genomräknande exempel och så kommer Stefan att prata om en förstudie som vi har gjort på uppdrag av Region Västernorrland. Och sen kommer Mats att knyta ihop säcken här så småningom innan det blir dags för frågor. Och som Christer sa så finns det ju chans att delta i ett eftersnack också via en länk som kommer att komma i chatten så småningom. Vi sliter ju ständigt med den här frågan egentligen. Alltså hur ökar vi resandet i kollektivtrafiken? Undantaget just nu då i pandemin när vi försöker undvika det. Men om vi bortser från den. Hur ökar vi resandet i kollektivtrafiken utan att vi för den skull öser på massa pengar som vi kanske inte har? Och
En fråga som på senare tid har blivit allt mer aktuell, det är klyftan mellan stad och landsbygd när det gäller den servicen som samhället erbjuder, och då inte minst kollektivtrafik. Kostnaderna ökar snabbare än resandet och intäkterna därmed. Men vi har ju kvar våra höga ambitioner och vi har ju kvar våra målsättningar att vi ska öka det kollektiva resandet. Och det är ju ganska givet då att då måste man ju få mer resande per satsad skattekrona, helt enkelt. Och när vi har börjat fundera på det här lite djupare så kan vi konstatera att den här utmaningen, den är så stor, den är så omfattande att vi behöver ha en helt ny syn på vad som är grundläggande kollektivtrafikförsörjning. Och det är det här som har lett fram till vår syn, det vill säga omvänd kollektivtrafik. För i vårt koncept eller i vår idé omvänd kollektivtrafik så är det den anropsstyrda trafiken som är grunden i kollektivtrafiken. Det är kollektivtrafikens bas. Och därmed har vi döpt den till det väldigt påhittiga namnet bastrafik. Det är det, om man bor där man bor så kan man oavsett var i kommunen, var i regionen, var i området, hur man nu väljer att definiera sitt trafikområde, kan man alltid räkna med en viss grundläggande bastrafik som då är anropsstyrd. Kommer komma in på det lite senare. Den upphör, erbjudandet eller tillgången till bastrafik upphör om man bor nära en hållplats för reguljär, för linjelagd trafik. Till exempel 1 kilometer. Det där är ju något som man måste bestämma för varje trafikområde som man bygger upp. Likadant hur många restillfällen och så vidare. Bastrafiken, den anropsstyrda då, delen av omvänd kollektivtrafik, den matar till närmsta serviceort. Men det måste också finnas ett frekvent utbud av linjelagd kollektivtrafik så att man har möjlighet att resa vidare. Om man ska försöka förklara det här lite, vad det är bastrafik? Alltså, vi har ju hållit på med det här nu, närtrafik, kompletteringstrafik och så massor, och slängt oss med massa termer genom åren och funkat lite olika på olika ställen. Men om vi tittar på den anropsstyrda delen av omvänd kollektivtrafik, det vill säga det vi har valt att kalla bastrafik, så är det ju så att det finns ett område som vi ska trafikförsörja. Och det gröna här, det är bastrafik. Det är nu vi börjar att bygga upp kollektivtrafiken i området. Det gör vi genom att vi säger att det finns bastrafik i hela området. Men i det här området som vi ska jobba med nu så finns det 2 städer. Fortfarande har vi bastrafik i hela området, men vi har ju stadstrafik i de här 2 orterna, eller på de här 2 orterna. Vilket gör att i det blå området där upphör bastrafiken att vara ett erbjudande. Det här gör det väldigt lätt att kommunicera, något som vi har haft svårt med tidigare när vi har velat tillföra anropsstyrd trafik till i det allmänna trafiksystemet. Vi har en järnväg mellan de här orterna. Det finns några pendeltågstationer längs vägen. Och likadant där, i den blåa områden finns det inte bastrafik. Den upphör. Och på andra hållet går det en busslinje och vi får då ett område som innehåller både traditionell linjelagd kollektivtrafik med olika trafikslag, men resten täcks av
det basala, det basgrundutbudet, det vill säga bastrafiken. Och det är det här som gör att vi kallar det för omvänd kollektivtrafik, det vill säga vi börjar i andra änden. Och det gör det lätt att kommunicera, det gör det också lätt att administrera när vi ska bygga upp våra bokningssystem och så vidare. Så det är ett helt nytt sätt att se på det. Mats kommer att komma in ganska mycket på det så småningom. Det finns vissa förutsättningar som vi tycker att man ska ha för ögonen när man jobbar med sånt här. Vi måste styra de flesta beställningarna till självbetjäning, vilket är möjligt idag. Men det finns ju människor som inte är så digitala, så att man måste ge dem också möjligheten att beställa på traditionellt sätt. Men vi ska styra det till självbetjäning så mycket man kan. Den bastrafiken, den ska samordnas fullt ut med färdtjänst, sjukresor, skolskjutsar och annan samhällsbetalande anropstyrtrafik. Är vi nu ute på landet och ska tillhandahålla kollektivtrafik, så kan vi inte köra med dubbla fordonsresurser eller i värsta fall trippla. Sen måste vi hålla ordning på individer i det här naturligtvis. Men det gör vi ju i traditionellt sett när det gäller färdtjänst, vilka som kan åka ihop och så vidare. Vi måste använda ny modern teknik för att planera den här trafiken och optimera rutterna. Bastrafiken måste självklart integreras i den biljettstrukturen och de taxesystem och sånt som finns i områdets kollektivtrafik. Sen kanske det viktigaste av allt, det är att använda de resurser som vi kan frigöra genom att effektivisera den linjelagda kollektivtrafiken. Och det kommer Mats och Stefan prata mycket om här om en liten stund. En förutsättning tror vi också att vi ska ge möjlighet för glesbygdstaxi, om det nu är ett gångbart begrepp, att vara med och tävla om sådana här kontrakt. För det bjuder ju, ökar ju också möjligheten för annan service, om de kan finnas kvar där ute. Det var allt för mig så länge. Så lämnar jag till Mats. Ja, tack så mycket. Då ska jag gå igenom några exempel här. Ett som är norr om Hässleholm, alltså ett skånskt exempel. Sen så har vi ett värmländskt exempel som jag kommer att prata väldigt kort om. Och sen kommer då Stefan att gå igenom Västernorrland, alltså Ånge, där vi just har genomfört en utredning. Men först Hässleholm då. Och där har utgångsläget då varit, det är alltså stråket norr om Hässleholm upp till Osby som då är ett pärlband ut orter längs södra stambanan. Det är orterna Ballingslöv, Hästveda, Osby med ungefär 10 000 invånare eller lite knappt det. Och sen finns det då spridd landsbygdsbebyggelse med ungefär 300-400 invånare. Sammanlagt då har det funnits här ett väldigt bra turutbud, nästan 40 eller cirka 40 dubbelturer varje dag. Dels har det funnits Öresundståg med timmestrafik då, 17 dubbelturer. Och det är ju korta restider. Öresundstågen stannar bara i de stora orterna Hässleholm och Osby.
Sen har det funnits krösatåg som stannar i alla tätorterna. Ballingslöv, Hästveda, Osby. Och där är ganska korta restider också och ett ganska bra turutbud. Nästan lika bra som Öresundstågen. Och sen har det funnits regionbussar som förutom tätorterna då har trafikförsörjt mellanliggande landsbygd. 10 dubbelturer och där har varit väldigt långa restider. Och sen har det funnits närtrafik också med ett väldigt glest turutbud, de som bor utanför trafikstråken. Detta har alltså varit utgångsläget då. För slaget då norr om Hässleholm här, ja då har vi tillämpat det här konceptet Martin har gått igenom, alltså omvänd kollektivtrafik. I dagsläget hittills har linjetrafiken varit basen i kollektivtrafik för försörjningen, och nu vänder vi på det och låter bastrafiken då med förslagsvis 4 resttillfällen varje dag alla veckodagar. Det är den nya basen. Och tanken då är att bastrafiken, där gäller ordinarie kollektivtrafiktaxa, det är korta bokningstider, det är enkelt att boka som Martin gick igenom här tidigare, och vi matar bastrafiken till ett antal knutpunkter som lämpligen är järnvägsstationerna i de lite större tätorterna. Detta skapar förutsättningar för att plocka bort regionbusslinjen 536 som då har gått med 10 dubbelturer och haft en ganska stor trafikproduktion. Och det kan man då göra genom att resenärerna från landsbygden mellan tätorterna inte lämnas i sticket, utan per automatik då får möjlighet att resa med bastrafiken. Men de resurserna som vi frigör genom att lägga ner 536an kan man då dels satsa på bastrafik, dels på att bygga ut stomlinjetrafiken här som i detta fallet är krösatågen. Och där kan vi då lägga på 3 dubbelturer så att det blir timmestrafik dagtid. Och det skapar förutsättningar för att öka det sammanlagda kollektivresandet här. Tittar vi på resandekonsekvenserna så har vi räknat med att bastrafiken används av en resenär per tur. Det är det absolut mest ogynnsamma fallet som man kan tänka sig. Alltså att varje tur måste genomföras, men det är bara en betalande resenär på varje tur. Och då får vi 9000 nya resor per år här. När regionbusstrafiken plockas bort så räknar vi med att till viss del slutar de resenärerna att resa. Till viss del går de över till bastrafik och till viss del kommer de att ta sig till stationsorterna för att åka krösatåg. Sammanlagt räknar vi då med 32% resandeminskning. Det är ganska försiktiga antaganden. Och att vi tappar 21 000 resenärer per år. Och krösatågssatsningen som vi har fått möjlighet att genomföra, där har vi med vedertagna nyckeltal då kommit fram till att turutbudsökningen borde ge ungefär 13% resandeökning. Och det ger då 47 000 nya resenärer. Och i det finstilta här som ni inte behöver läsa nu, men där kan man se lite mer exakt hur vi har räknat. Men det är alltså ganska försiktiga antaganden som vi har gjort där. Men det blir ändå när man räknar samman detta en nettoeffekt på
35 000 nya resor per år. Ekonomin då, där kostar ju då bastrafiken, och då har vi alltså lagt oss på den högsta möjliga kostnaden här. Alla turer måste genomföras, men det är bara en betalande resenär med varje tur, och då skulle bastrafiken kosta 1,7 miljoner kronor varje år. Regionbusslinjen 536 plockas bort, och det ger en kostnadsminskning då på 3,6 miljoner kronor. Det är både driftkostnader för bussarna och dimensionerande fordon som kan plockas bort. Och sen kostar den utökade krösatågstrafiken då 2,2 miljoner kronor ungefär. Och lägger vi då samman detta så innebär det kostnadsökningar på 0,3 miljoner kronor, men intäktsökningar på 0,7. Alltså vi klarar oss att hålla oss inom dagens ekonomiska ramar. Vi får alltså en påtaglig resandeökning, men utan att det kostar mera skattepengar. Nu är det så här att i stråket norr om Hässleholm så har Skånetrafiken från 1 mars genomfört något som har vissa likheter med omvänd kollektivtrafik, men också väsentliga skillnader. Man har gjort något som kallas plusresor. Man har alltså ökat den anropsstyrda kollektivtrafiken kraftigt, samtidigt som man har plockat bort linje 536. Däremot har man inte använt en del utav 536-ans inbesparade pengar för att satsa på stomlinjetrafiken här. Men glesbygds servicen har alltså byggts ut. Och sen har vi ett exempel då från södra Värmland, stråket Karlstad-Väse mot Kristinehamn. Och det är ganska likartat Hässleholm norr. Likadant som i Hässleholmsfallet så finns det då i utgångsläget parallell trafik, tåg, buss, närtrafik. Och i detta fallet finns det både snabbbuss och regionbuss. Och när man då skapar bastrafik här så ger det förutsättningar att plocka bort den tättrafikerade och ganska lågt nyttjade delen av linje 501. Det är den gröna linjen på kartan här. Den kan plockas bort mellan Skattkärr och Väse. Skattkärr-Karlstad är ett stort resande och där är linjen kvar. Men den går alltså med 31 dubbelturer då i utgångsläget vidare med alla turer till Väse. Och där frigörs då ganska mycket pengar när man lägger ner den delen av linje 501. Och till viss del satsas resurserna på att skapa bastrafik med samma standard som vi föreslog i Hässleholmsfallet. Till viss del satsas resurserna på att öka turutbudet på snabbbusslinjen 500. Det är alltså den röda linjen på kartan här. Och resultaten här blir egentligen samma som i Hässleholmsfallet. Alltså en påtaglig resandeökning inom nuvarande ekonomiska ramar. Ja, då lämnar jag över till Stefan som berättar om Ånge och Västernorrland. Ja, hej allesammans. Vi hade glädjen tills nyligen att genomföra en förstudie om framtidens kollektivtrafik på glesbygd. Där med ett exempel från Ånge kommun, där man också har inkluderat Stöde som ligger precis öster om kommunen och tillhör Sundsvalls kommun. Det är en förstudie som sagt. Det har digniteten att få ut idén i någon form. Så det är inte något beslutat eller något sånt i den stilen, utan
det är ett första steg kan man väl säga, att ta idén vidare kan man väl säga. Mycket tacksamma för att vi hade den möjligheten också tillsammans med Region Västernorrland och din tur. Och Ånge kommun naturligtvis och Sundsvall som var med i uppdraget. Grundtanken är densamma. Vi kommer in på den här bilden lite senare. Men där vi har bastrafiken, just den där basen som det utgör. Som vi försökte implementera i det här fallet. Och vad har vi här för förutsättningar i det här området? Vi ser här en karta med, som har fått någon sjuka. Det är inte corona, det är andra prickar. Men de prickarna, de röda med namn på, de redovisar de tätorterna som man kan hitta. Och vi har de gula och orangea prickarna som är små orterna då helt enkelt enligt SCBs definition. Och vad man kan säga är ju det är en stor koncentration till Ljungans dalgång. Ljungans dalgång, Ånge, Sundsvall har vi tågtrafik. Även vidare andra hållet mot Östersund, Åre, Trondheim. I mittstråket. Det finns även omfattande busstrafik. Just den där koncentrationen av befolkningen syns också i busstrafikens linjenät idag. Som vi ser på den andra kartan med de här strecken. Som det finns i dagsläget 9 linjer. Och de har ju även de med sin koncentration till Ljungans dalgång. Linjen 191 som vi ser lite framförallt i östra delen, den går Ånge-Sundsvall egentligen parallellt med tåget hela vägen. Och det är den som har också störst utbud och när vi pratar här om störst utbud så handlar det om 6 dubbelturer ungefär per dag. Det skiljer sig lite grann om skolan är eller inte är och så vidare. Resterande linjer är väldigt mycket uppbyggt på just skoltrafiken kan man väl säga och till viss del syns det ju också redan på kartan att skoltrafiken är det som är betydelsefullt. Om vi tar den lila linjen till exempel 194 som har ett, ja man ser att det är olika körvägar beroende på dag, beroende på tid och det handlar väldigt mycket om skolan för att försörja det syftet som det utgör. Precis. Resandet, om man tittar på det så är, syns det även där att i busstrafiken i området är skoltrafiken absolut störst. Det har majoriteten av alla resor, det var runt 70%, kan på något sätt kopplas till skoltrafik eftersom biljetttypen skolresa, skolkort eller något i den stilen. Som har använts för de där resorna. Så det är väldigt, väldigt betydelsefull för systemet kan man säga. Det innebär också att trafiken är anpassat väldigt mycket utifrån det. Alltså det vill säga man har ett utbud som går framförallt skoltrafik men inte när det är lov eller liknande händelser. Och just att det har väldigt många avvikelser. Tidtabellerna har fler avvikelser än turer kan man väl sammanfatta det med. Och det är ju någonting som också är en del av sammanhanget. Alltså det gör någon form av stabilitet i trafiken som vi försökte här åstadkomma. Viktigt bredvid själva grunden som är i det här fallet den stora stomtrafiken kan kallas är tågtrafiken naturligtvis som också har en ambition att utbyggas de närmsta åren. Så är ju det andra runt omkring, alltså de bussar och färdtjänst och sjukresor som finns att man försöker på något sätt integrera detta. Vi har ett område som är bortsett nu från Ljungans dalgång med Ånge kommun tillsammans med Stöde har ungefär 10 000 invånare. Och den koncentrationen, allt som är bortom naturligtvis det bandet som vattendraget utgör blir otroligt glest.
Så det är mycket glesare till exempel än de exemplen som vi hade söderifrån från Skåne och även Karlstad, Väse. Och den integrationen är viktigt. Skolskjuts på något sätt måste vi lägga i en påse. Färdtjänsten måste vi lägga i en påse. Sjukresan måste vi lägga in i samma påse. Och då också den allmänna kollektivtrafiken. Skolskjutsen har blivit väldigt betydelsefull i den här utredningen. För att eftersom den är så framträdande i resandet. Och det är också den på något sätt som belastar, så att säga, de turerna som går, de fordonen som går, belastas väldigt mycket just på grund av skolskjutstrafiken. Och där kan man säga att det finns ett samband naturligtvis. Så fort man kommer in i någon ort av småortskaraktär så ökar också belastningen. Och då får man en viss problematik med fordonsfrågan. Naturligtvis kan man ju köra skolbussar med stora bussar och köra ut i kapillärerna. Men då kommer man ju från på något sätt, man kan beställa sin tur via adress eftersom man kommer inte riktigt till de där platserna. Man kan inte vända. Så att i det här fallet har vi valt att linjetrafiken kvarstår till tät- och småorter, medan utanför det här området med tät- och småorter så är det bastrafiken som gäller med mindre fordon för att kunna klara på något sätt upplägget och behålla också enkelheten. För att annars börjar man blanda olika saker. En gång måste man ta sig till en hållplats, en annan gång kommer fordonet till grinden. Hur ser det ut? Men det gäller egentligen bastrafiken, men det är ju också linjetrafiken, den som är kvar. Man ser det här på bilden, det har ändrats lite i linjetrafiken kan man här inleda med. Den linjen till exempel 191 som gick hela vägen hade väldigt olika belastningar kan man säga, olika mycket resande. Där vi har ganska så hyfsat resande för 6 dubbelturer om dagen mellan Stöde och Sundsvall. Det är hyfsat resande mellan Ånge och Torpshammar, men så fort det kommer kommungränsen mellan Torpshammar och Stöde så försvinner lite resandet. Och det kopplar ju lite också till den där fokuseringen på skoltrafiken. Så den omvandlingen har varit å ena sidan att korta linjer, att göra dem kortare, att ta de där svansarna ut i periferin som är ganska dyra i sammanhanget också. Samtidigt som det har blivit en uppstyckning av linjerna för att på något sätt kunna vara flexibel i utbudet där det behövs helt enkelt. Vad också kan tilläggas är att från 9 linjer har det ändå blivit 6. Så vi har minskat i floran kan man väl säga. Trots att man har styckat upp. Linjetrafiken som bastrafiken är det 4 resmöjligheter, eller översatt då till 4 dubbelturer om dagen som vi har satt som grundläggande försörjning. Och då är det alla dagar, måndag till fredag i det här exemplet. Men inte bara skoldagar utan alla vardagar på året. Så där finns en viss utbyggnad kan man väl säga. Vi har också, det är till och från 1 eller 2 i vissa fall serviceorter som har då service, skola och vidare kollektivtrafik ute i världen. Det vill säga kanske framförallt Sundsvall men också Östersund och därifrån vidare till andra platser i Sverige och världen. Och om vi tar till exempel det blå området så vet vi att det finns fortfarande en lanthandel i Överturingen. Överturingen är ingen småort ens. Det är glest område, det här blåa. Men det finns en lanthandel och det bedömde vi som viktigt att komma till. För att avstånden till Ånge blir väldigt stora. Så att det vid vissa tidpunkter på dygnet ska vara möjligt att kunna komma till den servicepunkten. Även om Ånge i sig är mer betydelsefull till exempel för vidare resa. Så i det fallet är det 2 platser.
Avgången i de, och ankomsten naturligtvis också i de bastrafikområden är från en adress eller till en adress. Ni ser också de är uppdelade i de flesta fallen, de här 7 områdena till norr och söder. Om det här bandet. Det här bandet som man ser är just det där bastrafiken upphör. Där har vi linjetrafik i form av buss men även tåg som kan nyttjas. Så i det här gråa bandet med de där färgglada linjerna, där upphör bastrafiken. Områdesindelningen, det här kanske, vad ska man säga, men där hade vi väl lite problem med, men hur ska man på något sätt indela de här områdena? Hur blir det logiskt? Å ena sidan får man i det här fallet en tydlig avgränsning. En tydlig avgränsning mellan norr och söder och men hur ska man på något sätt dela upp det på ett eller annat sätt? Så det har baserats på historisk administrativ indelning. Och det är egentligen gamla kommungränser. Brukar finnas någon logik i de här delarna. Hur sker beställningen? I första hand digitalt via smartphone-applikation. I andra hand via telefon är grundtanken. Beställning ska ske med 2 timmars förbeställningstid, vilket är betydligt bättre än vad man har idag. Ankomst respektive avgångstiden i serviceorten styr beställningen. Det vill säga man har i princip en tidtabell för att kunna säkerställa den kopplingen vidare i kollektivtrafiken. Den exakta tiden för avgång hemifrån, den får man naturligtvis någon gång under de 2 timmarna som är förbeställningstiden. Så då planeras trafiken, hur den ska gå utifrån de beställningarna. Och får sedan då sin mer exakta avgångstid eller ankomsttid från den delen också. Skolskjutsar i det här med glesa området utförs inom ramen för bastrafik. Och då är det naturligtvis inte så att det beställs varje gång, utan det är ju en form av abonnemang, ett schema som fungerar där. Och behöver man inte det av någon anledning, att man är sjuk, så är det naturligtvis önskvärt att det avbeställs den där turen så att effektiviteten i systemet upprätthålls. Det görs också i första hand digitalt. Om vi tar då slutsatser, ekonomi lite grann, så har vi linjetrafiken, det minskar i kostnadsvolym, men framförallt eftersom man kortar ner och man tar snuttar i anspråk som man kan lägga över till något annat. Vi har också en sjukreselinje, en separat sjukreselinje som går mellan Ånge och Sundsvall. Och den föreslår vi då att integrera så gott det går. Finns alltid undantag, men så gott det går i bastrafiken och tågtrafiken. För den finns ju också. Även det ger ekonomiskt utrymme. De 2 sakerna tillsammans, det utrymmet som skapades, återanvänds för förbättrade resmöjligheter i bastrafiken. Och det möjliggör just de där 4 dubbelturerna om dagen som erbjuds. Break-even kan man väl säga nås ungefär om 80% av bastrafiken utbud beställs. Vår bedömning är att det i praktiken handlar om en lägre andel utförda turer. Det är trots att skoltrafiken integreras. Skoltrafiken är oftast väldigt begränsat till enskilda avgångar. Och idag kan man också säga att den kompletteringstrafiken som finns men i princip inte marknadsförs, den har mycket få beställningar. Vi tror då lite försiktigt att det är ungefär ett nollsummespel man kan utgå ifrån. Men det som skiljer sig från idag är ju att man får resmöjligheter ända ut i kapillärerna. Folk som idag inte hade kollektivtrafik eller lite kollektivtrafik får ju mer så att säga, eller får möjligheter att kunna resa. Så det finns en väldigt viktig rättviseaspekt. Och det är väl också den rättviseaspekten som här var mer betydelsefull
än resandet. Vi hade redan från början väldigt lite trafik att ta ifrån. Alltså när man tar exemplen från Värmland eller Skåne så hade det alltid funnits en ganska så stark linje som man kunde göra någonting av. Här var det ju väldigt, väldigt svaga linjer och slimmat utbud som stod till förfogande för en förändring. Så rättviseaspekten var nu mer betydelsefull i det här sammanhanget än i de andra exemplen. Om vi tar, hur ska man tänka då om man gör sådana utredningar? Man lär sig ju hela tiden, men en grundläggande idé för en trafikeringsstrategi är naturligtvis viktigt. Hur vill man ha det? Hur ska man trafikera detta? Var det bastrafik? Var det linjetrafik? Och då tratta ner det till delregionala studier. Ånge kan man kalla som en delregional studie. Men vid glesbygd, alltså de här väldigt stora områden med glesbygd, är det att föredra lite större delregionala avgränsningar. För då kan det underlätta just de där omfördelningarna på ekonomin i slutändan och också få på något sätt större utväxling på resandet. Ja, det var det jag hade att berätta just nu. Så det är Mats tillbaka i rutan. Ja, tack så mycket. Ja, och då tänkte jag sammanfatta och dra slutsatser kring den omvända kollektivtrafiken. Alltså vi går från den vänstra situationen till den högra, och den vänstra bilden då är att linjetrafiken, den är basen, och så är det dagsläget på de flesta håll, och sen så fyller man ut så att säga de vita fläckarna med anropsstyrd kollektivtrafik. Medan det vi gör med omvänd kollektivtrafik det är att trafiken, det är den som står för den grundläggande trafikförsörjningen. Det är den som alla i regionen eller kommunen kan räkna med. Och det ger förutsättningar för att effektivisera linjetrafiken, plocka bort linjeavvikelser, svaga linjer, och där sparar vi ofta mer pengar än vad bastrafiken kostar. Och då får vi resurser för att göra stomlinjesatsningar och knutpunktsupplägg som då kan öka kollektivresandet. Tittar vi på ekonomin här, så i tät landsbygd som vi hade i exemplen av Väse och Hässleholm norr, där kan vi göra effektiviseringar och satsa en mindre del av det vi har effektiviserat i den vanliga linjetrafiken, kan vi satsa på bastrafik, och vi kan få ganska mycket resurser över för att bygga ut stomtrafiken och därmed öka resandet. I gles landsbygd så är förutsättningarna ganska annorlunda. Det såg vi på Stefans exempel här. Och där är en betydligt mindre effektiviseringspotential, och där går huvuddelen av effektiviseringen till att satsa på bastrafik, och ganska lite resurser kan satsas på utbyggd stomtrafik. Så där är det rättvisa aspekten och inte resandeökningarna som är den stora grejen. Vad finns det då för risker och fallgropar med omvänd kollektivtrafik? Ja, det finns ju naturligtvis sådant. En väldigt viktig fråga här, det är att ha en grundlig och genomarbetad förankring av konceptet. Det får inte bli någonting som kommer ovan ifrån som länstrafiken så att säga tvingar på kommuner och resenärer, utan så många som möjligt måste få vara med och påverka utformningen för det ska bli bra. Sen är det viktigt att det görs som en lång
långsiktig satsning. Alltså det vore förödande att genomföra detta som en testverksamhet, lägga ner linjetrafiken, skapa bastrafik och sen i nästa skede skära ner bastrafiken. Då blir det ett led i avveckling av kollektivtrafiken på landsbygden, och det är ju definitivt inte det som är tanken. Och sen är ekonomin viktig. Där har ju många sådana här satsningar på byabussar och annat havererat genom att ju mer det har efterfrågats, desto mer har det kostat. Och så har det i vissa fall kostat så mycket som man inte kan driva trafiken vidare. Så att därför är det viktigt att budgetera för sämsta ekonomiska läge, alltså att varje tur efterfrågas av en resenär. Då kan bara, alltså ifall det efterfrågas fler turer så blir det ökade in, eller fler resenärer som efterfrågas så blir det större intäkter. Om det är färre som efterfrågade så behöver inte alla turerna köras, och då kostar det mindre. Så att då har man så att säga garderat sig för att få en långsiktig stabil ekonomi. Och avslutningsvis då, alltså det här är ett sätt att skapa fler resor och ökad rättvisa inom kollektivtrafiken inom dagens ekonomiska ramar, men det är inget sätt att spara pengar på i kollektivtrafiken. Så, tack så mycket. Okej, då ska vi se här. Nu har producenten stängt min kamera så jag kan inte synas, men det gör inte så mycket. Där kom det. Vi har ju fått en hel drös frågor naturligtvis. Vad är för skillnaden mellan bastrafik och den närtrafik vi har idag, ställer man i början. Men den kanske ni har svarat på. Kan vi säga det? Ja, jag kan svara där. Alltså en viktig skillnad då är att bastrafiken ska finnas alla veckodagar och kunna användas för ett differentierat resande. Alltså har man en morgontur, en lunchtur, en eftermiddagstur, en kvällstur, så kan den användas för en stor typ av resärenden. Dagens närtrafik kan ofta bara användas för serviceresor. Tack. Jag vill säga, Christer, att alltså det är också i strukturen, precis det som Mats visade och Stefan också, i de här pyramiderna. Alltså, vi vänder ju på det här. Ofta är det ju så att man duttar ut lite närtrafik för att det blev en vit fläck på kartan. Här gör vi det grundläggande. Jag har fått en fråga också med vilka fordon ska man då kunna använda i bastrafiken? Där är ju vår uppfattning i alla fall att det måste man, när man utreder det här, måste man ta ställning till det. För det är ju, bygger ju också på, man måste ta in vad finns det för resmönster idag med färdtjänst, sjukresor, hur ser skoltrafiken ut? Och så får man helt enkelt anpassa dem. Fordon ut efter det när man gör en trafikförsörjningsutredning helt enkelt. Ja, vi har fått en del frågor om hur färdtjänsten kommer att se ut till exempel. Försvinner den eller den finns kvar? Kräver det ändringar i lagstiftning och annat? Nej, alltså så här. För det första, den färdtjänsten som finns, den samordnas med den allmänna anropsstyrda trafiken, det vill säga bastrafiken. Men det finns ju ett färdtjänstreglemente naturligtvis hos varje kommun, eller om det är regionen som sköter det, som ska tas tillvara på. Men där det går så ska det samordnas. Det vi däremot är relativt övertygade om är att en sån här satsning på bastrafik kan göra att vi skjuter upp ansökan om färdtjänst ett tag. Man kan klara sig ganska länge på den här trafiken utan att behöva söka färdtjänst. Och resa som alla andra i byn. Mm.
Hur bestämmer man vilken linjetrafik som man ska ersätta med bastrafik? Har ni kommit fram till det? Ja, men då, det ska Mats och Stefan få svara på. Man nu blir jag så engagerad. Jag måste först. Det är tvärtom, Christer. Vilken bastrafik ska vi ersätta med linjetrafik? Det är det synsättet vi måste ha det. Och nu kan ni... Ja, nej, men alltså det finns ju kanske inga standardlösningar här, utan det får man ju titta på i varje enskilt fall. Men på väldigt många håll, särskilt ute på landsbygden, så är det linjetrafik med väldigt mycket avvikelser där vissa turer kör en väg, andra turer en annan väg. Och att få bort undantagen, att göra linjetrafiken mera enkel och lättbegriplig, det skapar bastrafiken förutsättningar för. Jag har också fått en del frågor om vem är det vi konkurrerar med den här bastrafiken. Är det biltrafiken? Kommer en del av cykeltrafiken att försvinna och så vidare? Cykeltrafik, det är nog... Ja, alltså någonstans konkurrerar man ju alltid, även om man inte ska göra det just ska jag säga det, i ett sammanhang. Men alltså, om jag nu pratar ur ett Ånge exempel, så 5 mil cyklar man i vanliga fall inte som vanlig dödlig. Alltså, det är ganska stora avstånd vi har där ändå att göra med. Sen är det ju någon form, det är ett komplement skulle jag vilja kalla det till bilen framför allt. Alltså det är det de gör idag. De cyklar inte. Man får tänka sig, det är oftast områden som inte har någon form av cykelinfrastruktur. Det är landsvägar, 70-90 vägar, något i den stilen. Man skulle också kunna tänka sig att vi konkurrerar med den där andra bilen som hushållet har skaffat när de flyttar ut. Och det kanske är bra. Om vi konkurrerar med den. Sen är det viktigt också att se det som att bastrafiken är en möjlighet för de som bor på landsbygden. Men den kan inte alltid kommer att nyttjas. Men landsbygden har i vissa fall mer nytta av att stomlinjerna byggs ut. Och att man själv genom att köra bil till pendlarparkering eller ta cykel till pendlarparkering får en bättre stomlinjetrafik. Och stomlinjetrafiken har vi kunnat bygga ut och göra mer attraktiv genom att vi har kunnat rationalisera linjetrafiken. Så det gäller att liksom se hela kakan med bastrafik, vanlig linjetrafik och stomlinjetrafik. Ja, vi har också fått en fråga här. Hur gör man om man ska resa från ett ställe på glesbygden till ett annat ställe på glesbygden? Kan man göra det med bastrafik? Det skulle jag säga att det kan man om man så beslutar, naturligtvis. Alltså när man sätter upp reglerna för bastrafiken, så gör man ju det individuellt för det området man avser att täcka. Och det kan ju mycket väl vara så att det finns möjligheter att boka inom ett område också. Men det får man liksom reda ut när man bestämmer och konfigurerar ett sånt här system. Hur har ni kommit fram till hur resorna flyttas från linjetrafik till bastrafiken? Är det någon som har frågat här? Alltså vi har ju räknat då med vedertagna elasticitetstal när det gäller turutbud, när det gäller gångavstånd och tid. Så att vi har ju använt så att säga de nyckeltal som är vedertagna inom branschen som finns i till exempel Coltrust. Handboken då. Hur ser den ut över dagen? Är det fasta tider då som bastrafiken går så att säga? Ni pratar om 4 gånger om dagen till exempel. Precis, men samtliga avgångar bygger på att de ska angöra serviceorten för alltså att ha möjlighet att vidare resande.
Det är det som styr avgångarna, alltid. Det kan man gå av i affären ändå, men det är trots allt i grunden i tidtabellen som finns för bastrafik, så är det alltid vidare resandet som styr. Sen har vi också en fråga här om, har det gjorts någon samhällsekonomisk kalkyl över det här konceptet? Lite bredare. Den frågan kan vi svara väldigt enkelt på. Nej, vi har inte gjort någon samhällsekonomisk kalkyl på detta ännu. För det var en intressant här från Fredrik Holm som har sagt att om bastrafiken utförs av lokala entreprenörer och glesbygdstaxi ger det rimligen lokala skatteintäkter och kanske minskade behov av arbetslöshetsstöd. Finns den typen av samhällsekonomiska konsekvenser med i kalkylerna? Och det finns de alltså inte, men det är en intressant fråga. Ja, det är en intressant vinkling. Antal byten ökar väl för landsbygdsresenären. Detta brukar anses som mindre attraktivt i valet av kollektivtrafik kontra egen bil. Hur ser ni på det? Ja, alltså jag tycker den är svår. Alltså det finns ju en väldigt viktig fråga med tillgängligheten. Men det var ett annat uppdrag, annat sammanhang. Och det är väldigt mycket. En hållplats i sig gör ju bara ett värde. Just den här platsen i det geografiska rummet gör ju bara ett värde när just då en buss kommer eller går. Så. Och går den två gånger om dagen så ger den mindre tillgänglighet, kan man säga, det där tidsgeografiska rummet än om den går fyra gånger om dagen. Och det är väl lite det vi ville komma åt på något sätt. Även med det här. Jag tror man förenklar där oftast väldigt mycket med att man säger att man har tillgång till kollektivtrafik så fort det finns en hållplats. För det är ju inte sant, för det är ju också en tid som man glömmer bort där i geografin. Vi har fått väldigt många positiva frågor och tankar här, men också någon som skriver att ur resenärens perspektiv tror jag det blir för krångligt. Ta bilen istället. Har en tid att passa på stumlinjetrafiken. Kan inte vänta på senare meddelad tid för avgång, samordnad med skolskjuts och färdtjänst. Istället tar man bilen. För få använder bastrafiken och kollektivtrafiken på landsbygden försvinner och avvecklas. Ja, men då skulle jag vilja säga att bastrafiken är ju en möjlighet för glesbygden att resa. En annan möjlighet är ju att ta sig till knutpunkterna där turutbudet byggs ut genom de frigjorda resurserna. Så att resenären kan ju också ta bilen till närmaste knutpunkt och där ha en bättre kollektivtrafikstandard än vad som varit tidigare. Så att glesbygden har ju flera möjligheter, så att säga. Tror också att jag kommer in där när det gäller att det blir krångligt, så är det nog så att det är något vi har med oss i ryggsäcken från den anropsstyrda trafiken som finns idag på landet. Ofta är det ju så att man får åka om det är solsken eller det blåser ifrån väster och så hittar man inte på någon webbsida eller det finns gömt någonstans udda tisdagar. Det här är ju tanken att det ska vara enkelt. Man ska sköta det digitalt. Okej, den sista frågan som vi hinner med här, det är ju frågan om, är det här genomfört någonstans? Finns det något liknande någonstans utomlands eller så? Nej, alltså vi kan väl ta namnet på den som första som i panelen är, eller i åskådargänget som ska genomföra det, så gör vi det. Skämt åsido, så är det väl så att nej, det är inte genomfört någonstans. Man kan säga att i Nederländerna använder man ju det här i mindre orter och så, att man stänger helt enkelt busstrafiken ett visst klockslag på eftermiddagen och trafikförsörjer resten av dygnet med anropsstyrd trafik även inne i städer. Någon säger här att det är genomfört i Östergötland och Kalmar, men då är det inte riktigt så alltså. Nej. Nej. Alltså, okej. Då är klockan. Ja. Klockan är nu 11:01 och det kommer en länk i chatten för de som vill fortsätta ställa frågor mer
Den kom där, ja. Och då går vi över till Teams. Och vi vill bara säga ett stort tack till er föredragshållare här. Och väldigt många trevliga och spännande frågor som har dykt upp här som vi kommer att svara på. Vi kommer också att lägga ut hela det här webbinariet på Trivectors YouTube-kanal. Det kommer inom en dag eller två. Så ligger det där så kan ni lyssna efteråt. Stort tack till alla som har lyssnat. Och vill ni fortsätta och ställa frågor och sånt så kommer vi nu att byta över till Teams. Till den länken som nu ligger i chatten. Tack ska ni ha.